Förbud som råder, the state of emergency, det måste stoppas. Samtidigt så måste den som begår massakrer i Etiopien, exempelvis i Moyale och andra platser i Etiopien, de som begår sådana massakrer, de måste också ställas in försvars. Till den etiopiska regimen så vill vi säga följande saker. 1. Bra att ni släppte ett antal politiska fångar, men frige också resten av de politiska fångarna. 2. Frige de fängslade journalisterna. 3. Frige de fängslade människorättsaktivisterna. TPLF är game over. Därför bör de sätta sig ner och förhandla med oppositionen om en övergångsregering. Jag vill tacka alla er som har samlats här idag. För det är viktigt att vi samlas här för att lyfta upp frågan om mänskliga rättigheter och rätten till demokrati i Etiopien. Fortsätt den kampen och jag kommer att vara med er. Alla folks frihet, hela världens fred. Tack så mycket.